diagnos 4, uppgift nummer 1. Jag ska läsa hela den här serien också, diagnos 4. Så vi börjar med uppgift nummer 1, förenkla historier. Så vi har A där, är 3x, är där med 5x, så där med x. Så har vi, om vi börjar med 3x och 5x, så har vi 8x, så där med x, så har vi 7x bara kvar. Och i B, vi har 7x, är där med 4, så där med 2x, är där med 1. Om vi samlar alla som är likadant, så har vi 7x, subtraherar med 2x, adderar med 4, adderar med 1. Alltså jag samlade tillsammans med tecken, inte bara talet. Så har jag 5x för den här och adderar med